Nej, men vi satt några stycken på operabåren, va? Jag hade bara dock i Ramlösa. Och tänkte jag, nu går jag och ringer min kära fru, va? Första gången säger det, är du full? Nej, säger jag, vadå? Ja, du låter full, säger hon, va? Jag bara dock i Ramlösa, säger jag, va? Då visar det sig att det är någon som har gått och stoppat in stanniol i membranet här. Alltså, men resultatet, det blir ju det. Att man låter ju aspacken, va? Älskling, det har bara druckit Ramlösa. Ja, hej mamma, det är Stig Helmer. Hallå, vem är det? Stig Helmer. Var har du varit? Jag har ringt hela morgonen. Jag är i skärgården. Är du full, Stig Helmer? Du sluddrar ju. Nej, jag är inte full, jag är ute i skärgården. Ute i skärgården? Vad är herrans namn gör du där? Du som inte kan simma. Och sjösjuk blir du också. Jo, jag tror jag hinner hem titta. Jag hör inte vad du säger. Pappa är ute i skärgården. Stig Helmer, vad har du för dig? Full, mitt på blanka dagen. Du går väl inte och trillar i vattnet? Men vad är det med dig, mamma? Och du, vänta inte med middagen. Jag hör av mig sen. Och så hälsa Carl Helmer. Stig Helmer? Nej, det är inte sant. Mitt ute på Björkfjärden. Han var på väg till Finland. Jag har tyvärr inte tid att köra tillbaka honom. Vi kan låta hämta honom, det är inga problem. Nej, inte de glasen tar honom. Ja, har ni ett kul party? Ja, du låter lite berusad. Är jag berusad? Ja, det är min barnsliga man som har varit i farten igen. Nu ska du inte vara spydig. Sluta lek med telefonerna.